Jo, Inge Berget, 67-33 bollinnehav efter den första halvveckan. Efter den första kvarten, vad tror du bollinnehavet var då? Jag vill tro det var ändå mer. Det föltes i alla fall sånt att vi stod och hållt ballen på runt 30 meter och stanga och stanga. Och där jag få hull på noll. Vad är det som fungerar så bra idag i första halvveckan fått med Falkenberg sist? Jag följer väl vi kanske lite mer tålmodig med ballen där uppe. Vi spelar den från sida till sida och då må de bevega sig så de kan inte bara ligga inne där för där blockerade det gott och jobba gott så det samtidigt som vi har lite mer kontroll bakover. Hvis de får en klarering så är vi där och plockar upp andra bollen också. Det klarte vi inte 2 gånger mot Falkenberg och då blev det 2 emot så det var viktigt idag. Samtidigt så får vi det första målet. Det hjälper alltid. Känns det som att ni har ett större tålamod bara för att ni spelar hemma? Nej, det vet jag inte. Vi hoppas väl att vi kanske lärt lite av förra kamp då. För jag tror det kommer att bli en del sådana kamper. Hvor lag kommer att ligga lavt och vi kommer att ha vanskeligheter med att tränga igenom inne centralt. Så är det viktigt att vi får bevegelse både med och utan ball. Så det hoppas vi lärt lite från sist. Pavel Cibicki gör 1-0, du gör 2-0. Det blir så här retfullt långsamt som bollen rullar in där 2-0. Ja, nej, det var en fin scoring. Det var... lite lik den mot Falkenberg, bortsett fra avslutningen var litt annerledes, men Magnus som chipper meg gjennom og sier keeperen er litt på feil fot, så da trenger det ikke å være så mye kraft i den. Ja, du bruker ikke skjuta så mye, men han gjorde 3-3 borte mot Falkenberg. I dag fikk han läge igjen, skjøt, bra skott, blokkeret. Sen plockade du upp den, distinkt 3-1. Ja, nei, det var min tur til å treffe godt nå. Jeg kjente det med en gang at den treffer jeg godt, og godt å se den snike seg opp i hjørnet. Nu står du för 5 mål i inledningen av säsongen. Du sa till Kvällsposten att du inte helt var nöjd med början av Allsvenskan. När får vi se 100% i Inge Berget? Nej, alltså målmässigt så är jag förnöjd. Det är klart jag har 5 mål och jag hade 3 för den här så det kan man inte klaga på. Men det är vissa ting som undervejs som inte sitter helt 100 någon touch här och någon löp som inte är helt som det ska vara, men sån är det alltid när man är 100% förnöjd så ska man vara väldigt god. Så det är klart, men samma som resten av laget så tror jag vi kommer att bli bättre utöver säsongen. Så jag hoppas jag har mer att gå på ändå. Du såg väldigt nöjd ut när spikern ropade upp ditt namn och publiken skrek Berget efter 3-1. Det såg som att stod med höjt bröst i det hela. Skön känsla. Ja, det var fint. Jag var väldigt förnöjd med mål också. Och det var viktigt att få 3-1 där också. Det är klart, 2-1, 1 mål där. Vanskelig. Et mål kan komme fort, så det var godt å se den gå. Vent, Skåne derby på søndag. Du som er ny i laget, vet du hva det innebærer med Skåne derby her nede? Nei, altså, det er vanskelig for meg, tror jeg, å sette seg helt inn i det, men jeg har hørt at det er en stor greie, og det kommer til å bli trøkk på stadion, så jeg gleder meg til det.